Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Annikas liv. Om jag hittar Annika, det är ju svårt att hitta bland sina save files nu. Liksom här, ja, man ser ju när man hovrar över. Men här någonstans ska den finnas. Det kommer ju bli lättare när jag har, okej, här är en Annika-fil. Jag har ju lite andra save games också, så att det blir svårt. Undrar om de går i den ordningen, 1, 2, 3, så här, och nyaste där och sen runt här, eller vilken ordning det är. Det här är nog den senaste Annika, det står ju vilket datum det är. Det måste vara den här. Vad är det här? Recover save. Nej. Men nästa gång jag ska ladda en Annika-fil så lär det ju vara lättare att se vilken som är vilken. För då antar jag att de där familjebilderna är lite mer som porträttiga liksom. Jag har tydligen varit inne här. Just det. Det här är ju en alldeles nyinflyttad familj. Jag kan lika gärna berätta om dem. De är ju, alltså ni känner väl alla till familjen Markövertag. Som är en liksom stor familj. Men i det här savegamet som jag har så finns det ju inte Markövertag riktigt. Så att, däremot så har jag skapat liksom en ny då så här stor, vad heter det alltså? Att de är rika. Så där är då familjen St. Patrick och det är Goldie och Max med barnen Aya och Nixon. Men det är inte de vi ska spela med nu. När vi lämnade Annika och Liland så höll ju de på och hade en fest. Var det här? Är det här de bor? Ja, det är det. Så, alltså, ni märkte ju att jag hade gått in i ett save game, eller en annan familj och fixat lite. Så jag hoppas deras fest fortfarande pågår, men det kanske den inte gör. Vi får se. Annika har också fått en makeover, verkar det som. Jag kommer inte ihåg att jag gjort det, men... Eller jag kommer ihåg att jag gjort det lite vagt, men jag kommer inte ihåg vad jag tänkte och sådana där grejer. Men antagligen så har jag tankat hem lite nya hår och kläder och sånt som jag vill använda. Så där. Alla människorna är här. Men det verkar inte som att festen fortfarande pågår, vilket är lite synd, för att jag hade ju velat försöka fixa en riktigt bra fest. Men anyways, Annika var ju trött som sagt, så att hon ska väl klockan är... den här dagen blir ju så här jättekonstig. Men jag undrar om det inte är dags för Nicole att växa upp snart. Alltså jag tycker så här, jag har ju köpt... Alltså jag har verkligen hela veckan gått och velat såhär, jag vill spela Sims för jag vill spela det nya gamepacket med parenting och grejer. Och jag tycker det är så himla bra tajmat att vi har en liten bebis i familjen som alldeles strax ska växa ut. Så att, men jag tror Annika hon får väl, det kanske hon vill, vi kan ju kolla vad hon vill här. Brohug, search for vampire information, Simmar är ju... helt besatta av vampyrer. De har ingen dator. Jag fick fram att det fanns en dator här. Men det har inte Annika någon. Däremot så har hon juice. Alltså jag gillar egentligen inte att göra sådär. Jag tycker att det är fusk. Om man ska ställa någonting i kylen, då borde man... Ja, okej, vi gör så då. För att, alltså, borde vara tvungen att gå hit och ställa den där. Men sak samma. Hon får ta en liten tupplur då. Så gör vi. Och sen får vi försöka se vad hon vill uppnå. Därefter. Aha, och Liland han lär ju få laga det här dockhuset återigen. Det är alltid trasigt. Har ni tänkt på det? Always. Så att den där festen den gick väl inte så där superbra då. Det var ju synd. Nu är Nicole ledsen också. Det är ju så här att Liland han har ju tagit nästan hela föräldraansvaret sen Nicole kom. Annika hon har ju gått ut och festat och nu ligger hon och bara sover för att hon var ute och festade så hon är trött. Så att, oj vad händer nu? Åh, kolla, nu händer det nya grejer här. Men först Annika. Jag tycker att Annika tar inte sitt ansvar så bra men vi får väl ge henne lite så här slack. Hon kanske lär sig för hon har inte haft det så himla... normal uppväxt själv. Hon vet väl inte hur det ska vara liksom. Så här, Annikas mamma, hon var ju galen. Och hon försvann ju också när Annika var en liten flicka. Så hon är väl inte så här helt med på
Oj, min skärm är smutsig. Oh, ja. Det kan inte ni se. I alla fall. Ja. Nej, men hon har inte sett så mycket av normalt föräldraskap. Liksom. Och alla de här fosterfamiljerna som hon skickades runt mellan. Alltså det vart ju inte så bra. Så det är tur att vi har Lilan som kan ta hand om lilla Nicole. Men här händer ju någonting roligt tyckte jag. Lilan can now encourage kids behavior and influence kids to clean. He can now reprimand bad behavior by asking the child not to do that action or simply yelling at the child to stop. That, alltså jag är så peppad på det här. Alltså när jag läste om det, jag hade aldrig ens kommit på att jag ville ha den här grejen. Men jag måste säga så här också. Jag har försökt läsa på inte så mycket. Alltså jag vill inte läsa på för mycket. Jag har inte kollat på videos här om det här expansionspacket. Och utan jag har liksom, jag tänkte så här, jag vill upptäcka allting själv. Så att om jag inte vet någonting som man borde veta, så då vet ni, då är det därför. Så att nu lär sig Lilan här hur han är en bra pappa, medan Annika har fortfarande ingen aning, för att hon bara ligger och sover. Så vi får se om han sköter sig. Men du lär ju mata ungen. Så vi snabbspolar lite här, tror jag. Jag ska bara se till att Nicole får mat liksom. Man vill ju inte att hon... Men herregud! Så fort man tittar bort. Vem är det här nu då? Det här är ju Bastiana. Vad gör du sådär för? Är du så jäkla sur? Kan man skälla på folk för att de gör saker? Kan man uppfostra sina... Help fix bad relationship. Nu vart han responsible här också. Jag har ju pausat. Det borde inte hända någonting nu, eller? Vad är det här? Help fix bad relationship. Vi måste fixa det. Oj, hon har tydligen en dålig relation med Jesus Sundin. Okej. Okay. Men gör det då först, så kanske hon blir lite mera glad. Medan Lilan blir verkligen... Jaha, man blir väldigt responsible om man fixar med den där. Jaha, oj. Det händer så mycket. Alltså, jag har lite svårt att hinna med ibland. Men nu ska Lilan gå här och fixa Bastianas dåliga relation till Jesus. Du vet, det är normalt. You are right. I will go talk to them the next time I see them. Ja, okej. Okay. Det är bra. Men jag har ju som regel att jag styr ju bara Annika. Så ni får ju vänta. Eller vi ser vad som händer när Annika vaknar efter den här fantastiska tuppluren alldeles strax. Haha! Kan vi leka med den här eller? Blow bubbles. Den har stått där jättelänge och jag har bara tänkt så här, det här måste vi göra en gång. Men undrar om man bara kan använda den en gång, så använder jag upp den innan barnet blir stort. För jag undrar, men alltså ska vi göra så här att hon får ju bli, kan man göra det? Age up. Ska vi göra det? Jag vet inte om det är dags. Jag vågar inte. Alltså så här, jag är lite knasig. Om det inte är dags att hon ska växa upp. Kolla, nu blir Annika väldigt responsible här. Jag gillar att soffan har ramlat ut i poolen här när den är sönder. Vad heter det? Ansvarstagande heter det kanske. Och har man så här handiness? Har hon någon så här parenting skill här eller? Nej, jag hittar inte var man har den här. Var man kan se vad man är för en parenting skill. Jag tycker det borde vara en skill liksom. Nu verkar det ju inte vara. Annika vill ju i alla fall, kan vi ju se här, ha 20 vänner. Som vanligt. Så jag tycker vi måste ägna oss åt lite det. Ägna oss åt det lite heter det väl. Bastiana är vi ju redan vän med. Men du kan inte också fixa. Men vi kan ju prata lite med henne. Man måste ju prata med sina vänner. Men det är annars för mening att ha dem. Så Annika är i alla fall väldigt speedad nu. För att hon har en ny bebis. Och ja, revitalizing. Revitalized. Alltså hon har ju sovit. Och så blev hon alldeles glad för att hon byggde ihop dockhuset igen. Och för att hon har en trevlig konversation med de här vackra damerna här ute i hallen. Som jag sa så tyckte jag ju att hon och Naya ska ju bli vänner. Har inte de redan blivit vänner? Jag har för mig att de var vänner. Men
Ja, kanske inte då. Jag vet inte. Tänk om det var så här i verkligheten. Jag pratar inte så mycket med dig, för dig är jag ju redan vän med. Liksom. Hej och hå. Och här är Gita. Våran granne. Och nu har hon gjort det då. Vi kan ju läsa om hon har satt upp någon lapp. Så kan vi skriva en liten trevlig lapp också. Det är ju trevligt att vara trevlig med sina grannar. Det stod visst ingenting där. Jo. Don't forget to smile every day. Not only does it brighten your mood. It's extremely contagious. And a gift pass on to those around you. Ja, men det är bra. Det är någon festival pågående också. Borde vi bry oss om det? Jag vet inte. Borde vi det? Flea market. Aha. Nu har inte vi så mycket. Vi har varken någonting som vi vill sälja. Treasures. Men vi skulle ju kunna gå dit och spela gitarr förstås. Alltså stäng den bara. Vi håller ju på att prata med folk här. Vi kan inte hålla på. Eller kanske man kan gå dit. Nej, just det. Nej. Alltså jag tänkte så här, vi ska gå dit med dem, men vi har ju precis i förra avsnittet... Vart tog Lilan vägen? Hallå? Vart tog han? Vad gör du? Hallå, Lilan? Vad gör du? Här står han utanför. Hur kommer jag ner hit? Hej och hå. Det här är ju väldigt störande att man typ inte kan zooma in här nere. Verkar inte så gå bra. Varför inte det för? Det är ju jättedumt. Ja, nu gick det typ. För att här... Nej. Jag flyger upp ovanpå den här elledningen här. Här står i alla fall Liland med Malia Kon som inte har något hår. Och nu snackar han med den här Lena Sundin igen. Det tyckte jag var lite konstigt. Ah, ja. Jaha, nu finns det en sådär att reparera igen. Ständigt. Man blir väldigt responsible då. Men jag skulle vilja... Kan man inte se det? Liksom painting men inte parenting. Och inte responsibility heller. Liksom, var ser man de där grejerna? Jag vill se dem. Hallå, stats. Ge mig stats. Nu gick alla hem. Ha. Jag tror så här att Annika kommer ju bli trött snart. Och Nicole verkar inte alls vilja vakna. Så att jag får nog... Vi gör så här att vi gör ett ganska kort avsnitt. Och sen så gör vi till avsnitt efter det. När... Nicole faktiskt får växa upp lite grann. Så vi får sköta om Annika lite grann. Hon kan ta lite lugnt för en gångs skull. Festa inte hela tiden liksom. Men hon kanske undrar nu så här, jaha, vad tog Lilan vägen? För han sa ju ingenting. Han bara gick iväg. Annika vet ju inte att han stod precis utanför. Så jag vet inte vad han gör för någonting. Ja, det här är ju väldigt fantastiskt intressant att Annika går och... Vad ska Annika äta? Hon vill äta... flingor. Jag tycker inte alls att hon ska äta flingor. Hon kan väl servera lunch till familjen. Fisktacos. Det är nyttigt. Man ska äta fisk minst en gång i veckan. Jag tror säkert att man mår bra av att äta fisk ännu mer faktiskt. För det är så här omega 3 och grejer om man äter lax och så. Oj. Man kan inte använda den här ifall det står en liten kanin på. Det var ju tråkigt. Vi får ställa kaninen här bredvid typ. Så, resume. Ja, det är därför hon tänkte att hon skulle gå och göra flingor bara. Nu ska vi se om hon använder det här bordet för att det gjorde hon inte förut. Då satte sig Liland och Annika i sängen och käka. Och det är inget fel med det. Men det var värst vad länge Liland var borta. Undrar vad han gör. Undrar om han håller på med något så här barnsligt och bara, jag ska minsann vara borta nu eftersom du var borta. Det märker vi ju. Men vi kan ju gå och kika lite på flea market när hon har käkat. Hon kunde ju ha ätit det ute. Ah, ja. De här får vi ställa in i kylen tror jag sen. What's cooking good looking? It smells great in the hallway. What are you cooking and can I have some? Ja, men det kan du väl. Kom in. Ja, ja. Decline to invite to eat. Det har jag lite kunnat göra förut, eller? Men trevligt. Oj, festivalen är snart slut. Men då orkar jag inte. Då missade vi den. Vi får ta nästa festival. Hej Gita, vill du ha lite fisktacos? Okej. Okay. Undrar hur länge hon tänker leva. Så hon lever lite till för att så att Annika kan bli kompis med henne. Va? Komma upp här i 20 vänner. Vore trevligt. Det tycker jag. Men vad gör ni nu då? Ska du bara stå här? Jaha, okej. Okay. Ja, du får väl spela lite musik då. Vad tänkte du göra förresten? Playing song. Undrar om det gills mot det här. Practice music. Complete story. Jaha, jag kommer inte ihåg att hon hade gjort det. Men om det är så är det ju så.
Oj, vilken fin musik. Plopp, plopp, plopp. Jag undrar förresten hur bakis Annika är. Det kanske är därför hon är hemma och inte gör så mycket, för att hon är bakis. Ha. Hur ska vi lyckas med det här då egentligen? Vi har inte råd med någon himla dator nu. Klicka på computer and select search for information om vampires. Kanske grannen har en dator. Vi gör så. Men då tar vi med oss. Så här, vi åker dit med alla. Så att inte Lilan blir sur. För det vore väl otrevligt. Kan ju sköta oss en liten stund i alla fall. Jag tänkte, de här har ju säkert en dator. Jajamensan, det har de. Då ska vi se Vampire Secrets. Nu undrar Annika, är så här att det faktiskt finns datorer? Finns det datorer i världen? Jag vet inte, jag måste kolla. Ja, det finns datorer i världen. Då kan vi kolla om det finns vampyrer i världen också. För det var det jag tänkte säga ju. Ibland blir jag lite snursur. Så då kanske hon... Tycker ni att vi borde göra Annika till vampyr? Jag kan se hur hon skulle liksom passa som det på ett sätt, men samtidigt så känns det är någonting som inte känns bra med det. Jag vet inte vad det är. Vad gör herr Liland? Han kommer in med en bok. Hej Liland. Hon har inte ägnat honom någon tid väldigt länge. Jag tänker så här också, att eftersom hon vill göra en brohög, alltså det finns verkligen inga bros i den här världen, det är helt sjukt. Greta är den enda. Stay here. Aha, kunde visst inte göra det. Ja, Annika är liksom för trött nu, så jag tänker så att hon ska snart gå hem och sova. Jag skulle bara uppfylla den där grejen. Nu vill hon chatta med någon. Prata med Gita då. Oj, henne var vi inte kompis med alls. Det var ju lite tråkigt. Är vi kompis med den här då? Nej, verkligen inte. Ja, för det är för att vi brukar väsna. Så de brukar komma över och bara bli skitsura. Men Bastian är vi minst en kompis med. Det är bra. Så undrar om vi har några sådana här points. Det har vi. Undrar om det är någonting jag vill köpa för de pointserna. Jag är ju så himla kräsen med de här. Hon kan bli mentor. Har hon någon bra skill då? Som, hon har karismaskill. Okej, jag över till Nicole tänkte jag. Ja, men okej, vi kan ju köpa den där. Jag kommer säkert köpa den förr eller senare. Så kan man ju också tänka. Så, okej. Så, behöver inte tänka på det där på ett tag. Nu är Annika trött. Så, nu när vi hälsat på grannar och allting, då åker vi hem och sover. Eller hur? Om det finns något spännande att göra. Vad gör de här två i köket? Annika får gå hit och titta. Oj. Han verkar ledsen. Men den här konversationen gick ju bra i alla fall. Jaha, nu går Lilan. Alltså gud vad rörigt det är. Oj, aha. Vi åker hem. Nu är vi bara sådär. Med Lilan. De andra får stanna här. Med det här. Gå inte till köket. Skit i det. Så, gå hem och sov. Och sen så avslutar vi det här avsnittet. Och när vi träffas igen så har Annika sovit och är utvilad. Och Nicole ska ha ettårskalas. Okej, vi säger så. Ha det så bra så länge. Hejdå!